Hej alla kära medlemmar, Jonas Forsberg Solvander här. Skickar en hälsning nu i slutet av sommaren på väg in i hösten. Hoppas ni haft det fantastiskt, det har vi haft det. Ni är väldigt många som har varit med oss hela sommaren. Ni vill inte missa era besök hos oss i onödan. Och vi har verkligen njutit av ert sällskap hela den här sommarperioden. Tack för det. Nu kommer information i ett späckat utskick här. Och här är en kort video som summerar kärnan ur det. Nummer ett, ni har nu möjlighet att göra årets deal, att förlänga ditt avtal, förnya det om du redan har ett och säkra in det bästa priset med alla nyheter inkluderat. Och det är en förbetalning det handlar om och all information om vad det innebär finns i det här utskicket. Den som tar de här besluten att förlänga sina avtal i förtid, att förbetala, ger oss en enorm skjuts i att våga satsa och investera. Och det är det vi gör nu. Rödljus, ni som var med och lyssnade på föreläsningen i juni fick lära er om det. Jag och Malin som satt med Fredrik då fick lära oss massor. Och nu finns de och är på väg in i våra center. Center för center rustas upp med rödljusterapi. Och alla ni som har tagit del av ett förbetalt medlemskap tidigare fram till idag eller nu investerar och förlänger ert avtal med ett nytt kommer att få rödljusterapi inkluderat. Mer information kommer ni få när ni kommer in i centrarna. Och det kommer väldigt snart kunna prova det här allihopa. Det känns väldigt, väldigt fräscht, spännande, kul. Och det hoppas jag att ni också ska tycka. Vi har ju en studie som strax presenteras. Vi planerar själva att flyga till Toronto här slutet på september. Kommer vi få lära oss ännu mer om vad Osteostrong kan göra för dig. Inte bara bentäthet som vi redan har bevisad effekt på. Utan även muskelstyrka, ledvärk och så vidare. Hållning, balans. Så hösten har aldrig varit mer inspirerande än denna för oss. Och vi hoppas att du som medlem och följare känner lite långt. Ja, så att ta del av möjligheten nu. Klicka på informationen. Anmäl ditt intresse för den här kampanjen så hjälper vi dig vidare. Det var det jag hade att säga nu. Varmt välkommen tillbaka till dig också som haft lite semester. Vi har saknat er allihopa. Hej!